Det finns inte särskilt många urskogar bevarade i Sverige, men en av dem som finns kvar ligger i Tyresta, strax söder om Stockholm. Och det är också en av våra senast tillkomna nationalparker med en unik natur och ett rikt djurliv. I Sverige finns det mycket skog. Från Norrland i norr till Skåne i söder. Ändå är det ont om gammelskogar. Sådana skogar som fått stå orörda länge av människan. Men några finns det. Till exempel här, kring Tyresta by. Nära storstan. Bara några mil utanför Stockholm. Här i Tyresta har människan bott och brukat jorden sedan vikingatiden. Det visar till exempel den här runhällen. Den ristades av en som heter Halvdan för ungefär 1000 år sedan. I byn levde man mest av jordbruket runt omkring. Ur storskogen hämtade man mest lite brännved och lite virke till snickerier och sånt. Och så förstås stockarna till husen. När Sveriges befolkning växte till under 1700- och 1800-talet, alltså för ungefär 200-300 år sedan, då försvann mycket av skogarna kring andra byar i vårt land. De blev till svedjebruk. Man brände helt enkelt ner skogen och odlade några år i askan. Eller så röjde man skogen för bete till djuren. Ja, många skogar försvann också för att man högg ner dem som virke till den nya industrin. Men av någon anledning blev skogen runt Tyresta by kvar. Idag är den här skogen nationalpark. Det är en stor skog med sjöar, med berg och med urskog. Nej, det här är inte någon urskog. Här, precis som i de allra flesta skogar, så är det människor som har bestämt vilka träd som ska få finnas och när de ska huggas ner. De här träden ska bli möbler eller hus eller kanske papper i pappersbruket. Som ni ser så är de flesta träden ungefär lika gamla. Eller lika unga kanske jag ska säga, för särskilt gamla får de aldrig bli i den vanliga skogen. Men som ni ser, de kan bli ganska stora ändå. Det här, det är vad jag kallar en riktig skog. En urskog. Här nere vid kärnen har skogen fått bestämma över sig själv sedan urminnes tider. Här har mosthuvorna fått växa sig tjocka och runda som trollrumpor. Här finns träd i alla åldrar. Träd som är så gamla som träd kan bli. Alltså mycket äldre än vi människor. Här får de bli krumma, krokiga och vridna. Här får de stå och dö och falla och sakta mörkna ner och försvinna i mossan och bli till nya träd. Träd behöver mycket näring för att växa. När de stora träden här omkring har vävt igenom all marken på jakt efter näring, så blir det inte mycket plats över till rötterna till de små planter som kommer. De klarar det, men de växer då väldigt långsamt.
Hur gammal en sån här gran är, det kan man se genom att räkna grenvarven på stammen. Men man kan också räkna på kvistarna, så här. Varje år kommer en ny förgrening. Här är ett år, två, tre, fyra och så vidare. Fortsätter jag räkna på den här plantan så ser jag att den är 35 år gammal ungefär. En sån här varggran kan stå och stampa i 150 år i väntan på att ett stort träd intill ska falla så det äntligen blir plats över i marken och trädet kan skjuta i höjden. Här uppe bland hällarna är skogen glesare. Den här skogen, hällmarkstallskogen, har sett ungefär likadan ut alltsedan den stora inlandsisen lämnade plats åt den här för nära 10 000 år sedan. Många av träden är också väldigt gamla här. Det som växer på marken, det är renlavar. Det är sådana lavar som renarna lever av i fjällen. De klarar att växa på det kala berget, nästan utan någon näring alls. Men så växer de också väldigt långsamt. Och de går lätt sönder om man trampar på dem. Så här uppe måste man gå försiktigt. Men det kan det vara värt. För träden har mycket att berätta. Den här gamla tallen har varit med om mycket i sin dag. Den föddes för 450 år sedan. Då var Gustav Vasa kung i Sverige. Det var här uppe det började. Här kom den upp. En vacker sommardag som liten tallplanta. Den hade tur med näringen och växte bra de första åren. Varje sommar blev stammen både lite högre och lite tjockare. Sen på vintern vilade den. Inuti stammen bildades då en ny årsring för varje år. Var det ett bra år med både regn och mycket värme så blev årsringen tjock. Var det sämre, torrare, så blev den tunnare. När Gustav den andra Adolf dog i slaget vid Lützen på 1600-talet, då var den här tallen redan 100 årsringar gammal. Då hade den slutat att växa på höjden. Men för varje år fortsatte grenarna och stammen och växa sig allt tjockare. En dag kom spillkråkan, den stora svarta hackspetten, hit och såg att stammen var tillräckligt grov för att hacka ut ett bohål i. Spillkråkan födde upp en kull ungar här innan den nästa år drog vidare. Sen var det pärlugglans tur. Länge satt en ensam hanne här vårnat efter vårnat och ropade tills äntligen en hona kom och de fick också ungar i boet. Men en sommarmorgon hände något. En mård kom genom skogen i full fart på jakt efter en ekorre. Ekorren satte kurs mot tallen och jakten gick i rasande fart i spiral upp för tallstammen. Tills ekorren kom ut på en av de allra längsta grenarna och med ett jätteskutt tog sig över till en annan tall. Då förstod mården att jakten var över. Men då hade han redan upptäckt hålet. Och den sommaren kom inga pärlugglungar på vingarna. För 30 år sedan kom en hel rad med torra somrar här i skogen. Och tallen hade svårt att få tillräckligt med vatten för att göra kåda. När så barkborrarna angrep i tusental en sommar hade inte tallen kåda nog för att trycka ut alla de små skalbaggarna ur de hål de gjorde i barken.
tallen blev ännu mer försvagad och kunde inte hindra att hästmyror åt sig in i den grova rot som hade hållit trädet på plats under så många stormar tidigare. Sakta åt sig hästmyrorna in och byggde ett större och större bo i roten. Ungefär 10 år senare kom en kraftig höststorm här som slet i tallarnas kronor runt omkring och många grova grenar föll till marken. Och plötsligt knakade det till mitt i hästmyrornas bo och också den här tallen föll med ett brak till marken. Tallens liv var slut, men ändå inte. För nästa sommar var detta en av de livligaste platserna här omkring. Nu kom svampar, insekter och andra djur hit. I hundratal och tusental levde de i stammen. Allt detta liv som pågått under lång tid i stammen och som fortfarande pågår här inne frigör sakta all den näring som den stora tallen hade byggt upp. Och sakta når den de växter som finns här runt omkring och också de som slår sig ner i själva stammen. Här kommer en liten granplanta. Där borta en till. Och ytterligare en till. Än så länge har de svårt att överleva somrarna när solen torkar ut veden. Men om några år så kommer stammen att mörkna ännu mer och sjunka ner i mossan. Då kommer fuktigheten att stanna kvar och granarna kan börja växa. Och om 50 år så kommer bara en rad med granar här och avslöja var en gång den stora tallen föll. I såna här skogar som fått forma sitt eget liv finns många historier om märkliga ting. Det har alltid funnits människor i skogen. Ofta gick de här ensamma. Som kolaren som satt vid sin kolmila och vaktade natt efter natt. Eller som vallpojken eller vallflickan som följde sina getter och kor långt bort i skogen. De kunde komma tillbaka hem med underliga berättelser om vad de tyckt sig se eller höra i skymningen mellan stammarna. Om troll, om älvor, om skogsrån och annat. Livet blir verkligen annorlunda i skogen när det skymmer. Särskilt i urskogen.